Hur uttalas det liksom? Nej, jag tror det uttalas så. Okej, skitsamma. Filip Stenman, du har ju varit med och vunnit I21 VM-guld, du har vunnit SM-guld med drott. Men det här är väl din mästerskapsdebut med A-landslaget? Det stämmer. Hur kändes det att bli uttagen? Jag blev lite förvånad. Och sen kändes det väldigt, väldigt roligt och motiverande. Mm. Ni har 5 träningsmatcher framför er nu innan EM börjar. Först ett dubbelmatch med Tjeckien. Vad har du att säga om motståndet och hur kommer matchbilden att se ut? Ja, Tjeckien är väl ett lag som inte ska spela EM. Så jag har inte så bra koll på dem. Det är väl Gisha man har koll på, men jag tror han är skadad så han är nog inte med. Men i övrigt så har jag ganska dålig koll på dem. Okej. Okay. Sen så begär ni er till Spanien, ditt nya hemland. Där möter ni lite tuffa motstånd. Vad blev viktigt att få med sig från de matcherna som är det allra sista genrepet innan EM? Få ihop laget, hitta lite samspel mellan många spelare. Det är det som är problemet när man inte har så lång tid. Att just de här grejerna, 2-2 och 3-3, de sitter kanske inte riktigt än. Och det är det som blir viktigt för att kunna lyckas. Mm. Vad tror du om Sveriges chanser igen? Jag tycker vi har goda chanser. Vi har ganska ung lag, men många rutinerade spelare också. Så ja, jag tror vi har ganska bra chanser. Grymt. Vi avslutar med 2 snabba här. På en skala 1-5, vilket betyg ger du nya landslagsdräkten? Jag har inte riktigt sett den, men jag tror en 4. En 4? Chansar vi på? Chansar vi på. På vilken placering slutar Sverige EM? Ja, 1. Kul att höra. Ja. Tack så mycket och lycka till.